Fanns det skolor på farfars tid? Fick barnen lära sig skriva, läsa och räkna? Visst gick man i skolan för 100 år sedan och visst lärde man sig läsning, skrivning och räkning. Men man gick inte lika länge som nu i skolan och man fick inte heller lika bra undervisning. Vi ska nu berätta lite om hur det kunde vara att gå i skolan förr i tiden. Redan 1842 fick vi i Sverige en lag om allmän folkskola. Alla barn skulle gå i skolan i 6 år, var meningen. Men i verkligheten blev det inte så. Orsaken var att Sverige var ett fattigt land. Särskilt ute på landsbygden ansåg man sig inte ha råd att bygga skolor och anställa lärare. Kanske man hyrde ett rum i en bondstuga och gav en soldat eller annan läskunnig person ett par 100 kronor om året för att han skulle undervisa barnen några timmar i veckan. Också på de platser där det fanns skola gick inte alla barn i skolan. Föräldrarna hade inte möjlighet att skicka sina söner och döttrar dit. De behövdes hemma för att hjälpa till med arbetet och familjens försörjning. Var föräldrarna lantbrukare fick barnen kanske valla korna. Och på de större gårdarna kanske rensa rovor och ta upp potatis för 5 öre i timmen. I industrisamhällena började pojkarna ofta arbeta på bruket redan när de var 12-13 år gamla. Och då var det slut med deras skolgång. Flickorna behövdes kanske för att ta hand om småsyskonen, medan far och mor arbetade på åkrarna eller tjänade pengar på annat sätt. Norrland var på den här tiden, för 100 år sedan, till stora delar ödemark. Det kunde vara många mil till närmaste skola. På det sättet blev barnen i dessa trakter många gånger utan utbildning. Sedan fanns det också rika familjer som ansåg att den vanliga folkskolan inte var tillräckligt fin för deras barn. Istället fick de privatundervisning i hemmet. Det gick till så att man anställde en så kallad guvernant som bodde på herrgården eller varje dag kom till familjen och undervisade barnen några timmar. Det var ofta långt avstånd till skolan och många gånger fanns inte några bra vägar. Några skolskjutsar fanns inte heller på den här tiden, utan alla fick gå till skolan även om den låg en hel mil från hemmet. På vintrarna åkte man kanske skidor eller spark. När det var regnigt och kallt var en del barn som inte kunde gå till skolan därför att de inte hade tillräckligt varma kläder att ta på sig. För att avhjälpa detta förekom det att rika damer ordnade fester, så kallade basarer, och använde inkomster från dessa för att köpa kläder eller skor som delades ut till de fattigaste barnen. I sådana här skolor gick de flesta barnen för 100 år sedan. Kanske är det din egen farfars far som leker där borta bland björkarna. Då hade man inte de olika stadierna i olika skolbyggnader som nu ofta förekommer. Alla klasser från 1 till 6 gick tillsammans i samma skola. Och man satt i bänkar av det här slaget. De 2 lägsta klasserna kallades småskola. De 4 högsta storskola. Ofta var det bara en lärare i småskolan och en i storskolan. Läraren undervisade alltså upp till 4 klasser samtidigt och i samma rum. Då förstår ni säkert att barnen fick lov att hjälpa till och inte bråka för mycket om det skulle bli något resultat. Den tidens lärare var nog betydligt strängare än vad ni är vana vid. Så här kunde det låta på den tiden i en skolsal. Marschera in! På stället halt! I bänkarna, sitt ner! Fötterna tillbaka dragna och händerna samt underarmarna på bänklocket. Öppna bänklocken och ta fram vad ni ska ha. Det påminner mest om militär exercis.
Och sådant slipper ni som går i skolan nu för tiden. Det var nog inte särskilt lätt att vara lärare på den här tiden. Lärarlönerna var så låga att det ofta inte gick att försörja en hel familj på dem. Lärarna fick många gånger skaffa sig extra inkomster genom att ha en ko och några grisar. Eller sommartid plocka bär i skogarna. Här är några lärartyper från förra seklets början. Han som sitter närmast vid skrivbordet är skolans rektor. Inte hade de så fina hjälpmedel heller som ni är vana vid. Böckerna hade nästan inte några bilder. Kartor, projektorer för att visa bilder, utrustning för kemilaborationer och annat sådant var det ont om. I den här skolan hade man ändå skaffat sig apparater som den unge magistern visar upp med stolthet. Slöjden var ett viktigt ämne. Flickorna ägnade sig endast åt textilslöjd som också kallades flickslöjd. Man lärde sig sy och laga sina egna kläder, vilket man särskilt i de fattiga hemmen naturligtvis hade stor nytta av att kunna. Ofta hade man inte någon särskild slöjdsal utan flickorna fick sitta i de vanliga skolbänkarna med sina broderier och virkningar. Pojkarna ägnade sig åt träslöjd, eller pojkslöjd som det också kallades. Man gjorde pallar, fågelholkar, skidor och andra saker som man kunde ha nytta av hemma. Gymnastik förekom fast i mycket annan form jämfört med nu. Det var nog mest armar uppåt sträck och knäna böj. Särskilda gymnastiklärare fanns som regel inte. I många skolor hade man inte någon gymnastiksal utan fick hålla till godo med korridoren eller att vara utomhus. På rasterna lekte man naturligtvis precis som idag. Man lekte brännboll, blindbock, ta i ring och andra lekar. Och på vintrarna blev det förstås snöbollskrig. Vilket barn i alla tider tycks ha gillat, men knappast de vuxna. Hade man en riktigt snäll och intresserad fröken, ordnade hon kanske så att barnen fick spela teater. Och kanske deltog hon rent av själv. Och på examensdagen ställde barnen upp sig för att bli fotograferade med sin lärarinna eller magister. Man hade de bästa kläderna på sig som man hade skaffat till examen. De här barnen är kanske inte mer än 10 år gamla, men tycker ni inte att de liknar små vuxna tanter och farbröder i sina långa klänningar och sina allvarliga ansiktsuttryck? Skolarbetet bedrevs inte bara i skolan. Förr i tiden fick barnen mycket mera hemläxor än nu för tiden. När man kom hem från skolan, kanske först vid 4-tiden på eftermiddagen, om man hade lång väg att gå, fick man kanske först hjälpa till med sysslorna i hemmet och sedan skulle läxorna göras. Under lyckliga omständigheter kunde man kanske få lite läxhjälp av mamma och pappa. Möjligen blev det ändå tid för en liten stunds lek med sina skolkamrater. Eftersom familjerna var stora saknades det nästan aldrig skolkamrater på den här tiden. Särskilt om man bodde på en stor herrgård eller i ett hyreshus inne i stan. Många barn ville naturligtvis fortsätta att studera. Men till detta fanns det små möjligheter på den här tiden. Föräldrarna hade naturligtvis inte råd att bekosta barnens fortsatta utbildning, även om de själva både hade intresse och lämplighet för uppgiften. Samhället gjorde heller inte mycket för att uppmuntra till fortsatta studier. Istället gällde det att få arbete och inkomst så snart som möjligt. Av de här barnen kanske det inte var någon enda som fortsatte att läsa när folkskolans 6 år var slut. Ja, så kunde det vara att gå i skolan i slutet av 1800-talet och början av 1900-talet.